AIK hade inför den sjätte omgången inte vunnit någon match under ordinarie tid den här säsongen. Och matchupptakten ikväll den präglades av avvaktande spel från båda lagen. Och det var först i slutskedet av perioden som vi fick se några riktigt heta målchanser. Och då var det AIK som stod för det konstruktiva spelet. Men den första perioden blev mållös. Dock så skulle vi inte behöva vänta särskilt länge på mål i den andra perioden. Kvar av 5-4 spelet för AIK, eller för Örebro. Långpassning och det är fint spel. Oj. Och det är 1-0 och oj när man passerar centrallinjen två gånger. Martin Johansson gjorde 0-1 efter 1 minut och 30 sekunder. Men bara 64 sekunder senare hade AIK replikerat genom Oskar Ahlström. Och därefter tog AIK över initiativet i matchen. Och det skulle bara dröja knappt 4 minuter innan Brett Carson också gett hemmalaget ledningen. Carsons första mål i AIK-tröjan. Och dessutom fick skytteligaledaren Mattias Janmark en assistpoäng. Och AIK fortsatte att ösa på. För när Martin Johansson satt utvisad så passade Jonas Living på att utöka ledningen för stockholmarna. Och plötsligt hände allt på en gång. Örebro fick omgående chans att komma tillbaka in i matchen målmässigt. Då man fick chans att spela 5-3. Och då hände följande. När AIK får tiden att gå här ute vid planket. Försöker såklart låsa den så mycket som möjligt. Och låser av ytan. Gör det. Och det kommer ett friläge 3-5. Här kommer Fredrik Kuning i friläge. Fri mot Tim Sandberg. Och det är en räddning av målvakten. Oj. I 3-5, Marto. Och i den tredje perioden försökte sedan Örebro att skaka liv i matchen. Men AIK försvarade sig mycket framgångsrikt samtidigt som Örebros anfallsförsök kändes oorganiserade och uddlösa. AIK spelade förhållandevis enkelt av resterande tid och inkasserade därmed säsongens första trepoängare. Och så här sa Christian Sandberg efter slutsignalen. Första perioden var väl ingen bra från hela laget, men sen tycker jag vi sätter tonen i andra och spelar bra i tredje. Jag tycker vi har haft tendenser i tidigare matcher också, men vi har väl inte legat på toppmatchen igen, utan det kommer lite byte då och då. Men idag tycker jag vi jobbar på bra och det är skönt att få utdelning också.